Tja allesamman! Detta är vår egen YouTube-kanal. Och vad heter du? Vincent. Och heter Sanna. Och det här blir efter miljard, triljard oerhört tagningar. Hoppas att vi får, att vi kan nå två prenumeranter innan 2023. Ja, det hoppas vi jättemycket på. Och det hade vi jättegärna gått bra med mer. Men vi är kusiner, så detta är vårt kusinkonto. Det kommer inte komma jättemycket upp till dig. Vi ska bli kusiner. Ja, det är det vi ska göra idag. Så det är vi som är på första video. Vi har sagt vad som är nummer. Okej. Ni kan också ringa detta. Ring. Jag är jätterädd för att jag är här. Så jag kommer säga så här. Har vi kommit till Klara? Ja. Det är min kompis. Har vi kommit till Vilma? Hon är 19. Och då kommer jag säga nej. Och då kommer jag säga, oj förlåt, då ringde vi fel. För att vi ringde, första förlåt Vilma, och så lägger vi på. Nej, för jag vill vara lite ordentlig faktiskt. Okej. Första. Sen är vi jätteviktiga. Okej, 07. 07. 3. 07 1 7 1 Nej, det är inte klart. 29. Om du svarar så vet jag allt. Om du svarar, lämna en like på den här videon. Och dagens fråga, kommentera ner vad er favorit är. Kommentera. Jag kommer att prata nu. Det är den som går. Jag ser vad det går. Jag kommer till 073. Kan vi lämna ett röstmeddelande? Nej. Jo, snälla. Okej. Okay. Det var ju konstiga ljud. Typ Vindelman, det säger du. Hon är galen. Nej, jag tar bara nummer nu. Och de kommer inte svara. Men om de säger typ något här. Då kommer vi. Nummer du försöker ringa finns inte. Kolla numret och ring igen. Ta ett nummer, om ni inte svarar, talar vi med ett rätt. Hej, vi kommer från Linköping och undrar om du vill ha skjuta. Men ja, vi gör det som du gjorde innan. Vadå? Okej. 070. 070. 292. 292. 67. 65. Så. Var det allt? Japp. Då kör vi nu! Och ring inte mig när de kanske blir snöra. Okej, jag kommer se. Hej. Förlåt om det är något som inte blir mig. Ja. Vi tar längre med den här, men då vill jag prata. Välkommen till Telia mobilsvar. Tillhörande. Vi ska göra röst med den här. 070-292-67-65. Tala in ett meddelande efter tonen. Hej, har vi kommit till Vilma? För att hon har nytt nummer. Men det var bara det. Vi är på chicken hörna. Sorry. Oh my god!
Okej, okay, det är vi. Oh, vi talar in röstmeddelanden om man missar. 0-0. Nej, det var fel. Där. Nej, det har vi gjort. Nej, det där är fel. Du kanske kan trycka in på en flik. Om vi tar det i 073. Va? Om vi tar det i 073. Har vi gjort det? Jag vet inte. Men tryck in på fliken. Okej. Där, okej. Okej, 073. 07. Var det inte den vi ringde? Nej, det har man inte. 071. Ni borde inte göra det här hemma, för nu vet jag. Don't do this at home, eller vad det heter. Han är inte så kul. Nej, jag bara... Så, om vi kommer tala in, då säger vi så här. Det var den där lite leka korsare 100 000. Hej då! Hoppas du svarar för att det här har blivit en tråkig video. Så yep. Like inte den. Like inte den om ni inte... Det kommer stå såhär 1 år senare, 0 likes. Det vet jag. 1 year later. 0 likes. Kommit. 073-071-7129 som inte kan ta emot ditt samtal. Lämna ett meddelande efter tonen. Hej, vi säljer kakor och jag heter Jonas och det här är min kompis Valle. Död åsna. Aj, nu stopp. Numret du försöker ringa finns inte. Jag fick förlåt. Jag blir så belåtelse för det där. Jag kommer inte få lägga ut det på YouTube. Jag är... mina bäst. Okej, hitta till. Jag kommer sitta här nere. Hitta till nummer. Ska jag leta efter till nummer? 070. Vänta, vi måste bara testa och ringa 6. Nej, det gick inte förut. Men vi testar. Vi kan om... Du finns inte 666. Jag försöker ringa. Finns inte. Kolla nu. Okej. 070. Men det är ju, nej, det är inte 070. Vi kommer, det här blir nog, tala i, vi kan också bli så att vi döper video om vi vet hur man döper. Vänta, titta. 69 år, titta här. 69 år. Vad heter det? Hallå. Där vi kanske döper videon om ingen svarar till tala in konstiga röstmeddelanden. Det får jag. För att vi har ju det nu. Okej, 0-0, vad var det mer? Det var där Britt Marie vann. 31. Då ringer vi. Britt-Marie. Har inte vi bara kört det? Britt-Marie nummer 3. Nu kör vi. Om du svarar. Britt-Marie. Hej, har jag kommit till Vilma? Nej, då har du kommit till er, tror du. Jaha, okej. Okay, ja, min kompis har ett nytt nummer. Så, ja. Men, ja, då får du prova igen.